Marike Lukas Rinevall från Nederländerna gjorde succé med sin debut Obehaget om kvällarna, om en lantbrukarfamiljs försök att komma över en stor sorg. Hennes andra roman Min dyra ögonsten är också en känslostark roman, men på ett helt annat sätt. Det här är en tät, kuslig roman som utforskar vad gränserna går för ett övergrepp mycket ligger i språket och obehaget kryper sig på läsaren. Översättaren Olof Hüljenmark har fått pris som årets översättare för den här översättningen och det är han verkligen väl värd. Berättaren heter Kurt och är en medelålders veterinär verksam på den strängt kristna nederländska landsbygden. Och en sommardag så träffar han den 14-åriga dottern till en av sina klienter. Hon är ett känsligt, brådmoget och ensamt barn som tycks helt malplacerat i sin omgivning. Och Kurt han blir fascinerad av hennes intelligens och fantasi och börjar prata med henne. Flickan blir både glad och smickrad över Kurts intresse för henne och snart har de båda inlett en sexuell relation. Kurt beskriver det hela som resultatet av en ömsesidig attraktion, något som båda har velat ha. Men ju längre hans berättelse fortskrider, desto osäkrare blir läsaren på ömsesidigheten. Det här det är en roman som ställer många frågor som inte lämnar läsaren någon ro. Det är inte roligt att vara 11-åriga Natski Sasamoto Chiba, öster om Tokyo. Hon har en syster som är vidrigt elak, en mamma som är en veritabel mobbare och aldrig försitter en chans att tala om för Natski hur värdelös hon är. Och så är det pappan, en menlös toffel som ser Natskis våndor men inte vågar försvara henne mot de andra två i familjen. I skolan utsätts hon för ett sexuellt övergrepp av en lärare men ingen tror på henne när hon försöker berätta om det. Natski flyr in i en fantasi och drömvärld och i den gifter hon sig med sin kusin Yu och tänker flytta till den planet som hennes gosedjur Piot kommer ifrån. Tjugo år senare så verkar allt på ytan ha ordnat sig för Natski. Hon har gift sig med en man som precis som hon har en svår barndom bakom sig. Men de två och Natskis kusin Yu, de inser att de har svårt att anpassa sig till samhällets normer. Och det är då de bestämmer sig för att skapa en egen värld alldeles utanför det japanska samhället. Hur det går? Ja, läs och se! Det här är en underbar, egensinnigt, magisk, realistisk roman. Gillar du det här? Tryck då på gilla-knappen och glöm inte att prenumerera.